I kvällens sändning. Torskfisket i Östersjön stoppas. EU-länderna överens om fiskekvoterna. Arbetslösheten biter sig fast på historiskt höga nivåer. Ja, jag tänker det är förfärligt att alla inte får jobb. Sen kommer det pengar som jag ska försöka ta så många som möjligt av. Och med hjälp av virtuell teknik, nu ska ungdomar lockas till gruvnäringen. Välkomna till Rapport. Ja, efter år av förhandlingar, nu förbjuds yrkesfiske av torsk i Östersjön. Det meddelade EUs ministerråd idag. Efter långa förhandlingar sent in på måndagsnatten kom EU-länderna till slut överens om fångstkvoterna för yrkesfiske i Östersjön nästa år. Och det ser ut att bli kraftiga sänkningar. Bland annat ska fisket på torsk i hela Östersjön förbjudas. Torsken ska man bara få ta upp som bifångst vid annat fiske. Och i flera delar av Östersjön införs också kraftiga sänkningar av sillkvoterna. Enligt EU sänker de kvoterna för att minska trycket på fiskbeståndet och på så sätt kunna bevara arterna långsiktigt. Som en slags kompensation ska kvoterna för rödspätta och skarpsill öka. Fångstkvoten av lax i Finska viken ska också öka, medan den ska sänkas i andra delar av Östersjön. Men dagens besked väcker också stark kritik. Flera yrkesfiskare riskerar nu att förlora sina jobb. Och det här innebär att ungefär 100 fiskare i Sverige, kustnära, småskaliga, tappar sina jobb, tappar sina möjligheter till försörjning. De kan inte få någon avkassa, ingenting, utan de bara tappar sin möjlighet. Det beror på att miljön håller på att sabbas. Östersjön håller på att dö. Och då, från politikens sida, så flyttar man fokus och så pekar man på några fiskare. Men nu är vi strax borta Östersjön. Vem ska de peka på nu? De måste ju ta tag i miljön och göra någonting åt det här. Mark- och miljödomstolen avvisar det statliga gruvbolaget LKABs ansökan om att utöka produktionen i Kiruna. En ansökningsprocess som inleddes för 7 år sedan. Domstolen motiverade hela med att LKAB gjorde fel då man bjöd in samtliga invånare i Kiruna till samråd och inte särskilda grupper. Till exempel borde fastighetsägare med bergvärme kallats till separata möten, hävdar domstolen. Något som upprör LKAB. Det är ett tecken på det systemhaveri vi ser i tillståndsprocesserna just nu. De här processerna klarar inte den omställning som måste ske. Och som måste ske snabbare framåt istället för långsammare. Med klimatet som står och bankar på dörren. Utan vi fastnar i processer hela tiden utan att klimat och samhällsnytta faktiskt prövas. Och SVT har varit i kontakt med näringsminister Ibrahim Baylan, som säger att han som minister varken kan eller får kommentera mål i en pågående domstolsprocess. Arbetslösheten fortsätter att ligga kvar på historiskt höga nivåer. Visserligen har antalet inskrivna vid Arbetsförmedlingen minskat med 77 000 personer jämfört med för ett år sedan. Men fortfarande är nästan 388 000 personer arbetslösa. Och bland vissa grupper på arbetsmarknaden talar forskarna nu om massarbetslöshet. Får man fråga det? Hur är det att inte ha ett jobb? Det blir jättesvårt för ekonomi och för hälsa. Om man har ingen jobb och sitter hemma, det blir mycket svårt för sova, för hälsa, för allt. Och det är därför för hela samhället är viktigaste. Jag tror om man har jobb för ekonomi och för hälsa. 7,5% arbetslöshet, vad tänker du? Ja, det tycker jag högt. Det ska ju ner till 4-5% borde det vara, men det är ju svårt, va? Ja, jag tänker det är förfärligt att alla inte får jobb. Enligt Arbetsförmedlingen var 7,5% av arbetskraften arbetslösa i september. Det är en minskning jämfört med september i fjol, men nivån är fortfarande hög jämfört med en stor del av efterkrigstiden. Under 70-talet hade Sverige cirka 2% arbetslöshet.
Denna arbetslöshet är fortfarande alldeles för hög, framförallt för ungdomarna. I början av 80-talet steg arbetslösheten till över 3%. Man började prata om massarbetslöshet. En arbetslös människa är aldrig och kan aldrig bli, i ordets rätta mening, en verklig fri människa. Men arbetslöshetssiffrorna man var för 30 år sedan, på för 1990, den låg ju på 2-3%. Det var ju det man kunde räkna med. Men sen dess har vi ju inte varit i närheten där faktiskt. Enligt professor Lars Magnusson är arbetslösheten idag så hög inom delar av samhället att man kan tala om massarbetslöshet. För vissa grupper så går det som tåget, och där kan vi verkligen inte tala om arbetslöshet alls. Medan inom andra delar av arbetsmarknaden så är det definitivt alldeles jättehög arbetslöshet. Kan man till och med tala om massarbetslöshet för vissa grupper? Ja, det skulle man kunna göra. Det viktigaste sak är utbildning. Om man har ingen utbildning och svenska, det blir mycket svårt att hitta jobb. Det är viktigt för alla människor att hitta ett bra jobb där man trivs med och arbetskamrater och så. Vad hoppas du för din egen skull? Jag hoppas att jag får ett bra kurs och jag blir bättre för svenska och hitta jobb sen. EU misstänker kartellbildning bland tillverkare av pappersmassa. I flera EU-länder har EU-kommissionen tillsammans med nationella myndigheter genomfört så kallade gryningsräder. EU-kommissionen har inte namngivit de misstänkta företagen, men de finska bolagen Stora Enso och UPM Kymmene bekräftar att deras kontor inspekterats. Bromma flygplats kommer sannolikt att bli kvar. Det stod klart efter dagens möte i riksdagens trafikutskott där en majoritet av partierna ställde sig bakom Moderaternas förslag om att flytta makten över Sveriges basflygplatser från regeringen till riksdagen. Regeringen vill lägga ner Bromma flygplats medan en majoritet i riksdagen vill ha den kvar. Hovrätten fastställde idag livstidsdomen mot den 22-årige man som knivhugg 7 män i centrala Vetlanda i mars. I tingsrätten dömdes 22-åringen för mordförsök i samtliga 7 fall och hovrätten går alltså på samma linje. Kommunals ordförande Tobias Baudin föreslås till ny partisekreterare för Socialdemokraterna. Baudin har sedan 2016 varit ordförande för Kommunal, som är LOs största medlemsförbund. Både partiledare och partisekreterare kommer att utses på Socialdemokraternas kongress i början av november. Det är så himla hedrande och häftigt att bli nominerad som partisekreterare för vårt fantastiska parti. Men det är också härligt att känna det breda stödet som jag känner att jag har i ryggen nu också. En tjänsteman på Sverigedemokraternas riksdagskansli har blivit avstängd från arbetet. Detta efter att tidningen Expo avslöjat att mannen varit aktiv i vitmaktorganisationer. Det är tidningen Expo som idag berättar om en man som de senaste åren engagerat sig i högerextrema vitmaktmiljöer. Samtidigt har mannen sedan 2020 varit anställd som politiskt sakkunnig på Sverigedemokraternas riksdagskansli. En organisation som mannen enligt Expo engagerat sig i heter Det fria Sverige och är grundat av personer med bakgrund i nazistorganisationer. Ja, det här är ju en organisation som under det här året har uppmärksammats för tal om att man ska driva ut judarna ur Skandinavien och bland annat att man har legitimerat kvinnomisshandel i hemmen. Och det är en organisation som är liksom uppkopplad mot en internationell vit maktmiljö. Mannen har en lång politisk historia och var under 1990-talet engagerad i Miljöpartiet. Han har i 8 år arbetat för Nordiska rådet och Nordiska ministerrådet innan han 2020 anställdes av Sverigedemokraterna. Expo har hittat inlägg på högerextrema forum sedan 2018. Sverigedemokraterna har nu stängt av mannen och gör en egen utredning. När vi fick reda på att de kopplingarna fanns så blev han också arbetsbefriad, vilket skedde för några dagar sedan. Vi agerade omedelbart. Vad händer nu? Vad som händer nu? Ja, vi har väckt ett ärende mot honom. Och ett personärende. Och jag
finner det väldigt troligt att han också kommer att bli utesluten av partiet. Allt färre svenskar uppger att de utsatts för brott under förra året. Det här visar Brottsförebyggande rådets nationella trygghetsundersökning. Enligt Brå beror det sannolikt på pandemin eftersom de flesta har hållit sig hemma. Och så ska vi utrikes och det ska handla om coronaläget i flera länder. I en 150 sidor lång rapport får den brittiska regeringen svidande kritik för sin covid-hantering. De brittiska parlamentarikerna som ligger bakom rapporten menar att landet inte stängde ner samhället snabbt nog. I Storbritannien har över 138 000 personer med konstaterad covid-19-smitta avlidit. This isn't a game. My mother didn't lose her life in a game. I think she lost her life because of mistakes that were made by the government. And I want to know about that. I want to hear about it in a full judicial inquiry. And I don't want political decisions being taken now which are not based on the best advice. Samtidigt hyllar rapporten några av insatserna. Där den fördröjda nedstängningen kallas för landets största folkhälsomisstag kallas vaccinstrategin för en av landets största framgångar. En som inte har velat vaccinera sig mot coronaviruset är Brasiliens president Jair Bolsonaro. För några dagar sedan blev Brasilien det andra landet i världen att ha över 600 000 människor som dött i covid-19. Bolsonaro har fått stark kritik för sin hantering av pandemin, både utifrån och på hemmaplan. Och i helgen hindrades han från att gå på en fotbollsmatch. Porque cartão, passaporte da vacina. Eu queria ver o jogo do Santos agora, me falaram que tem que estar vazando. Por que isso? Eu tenho mais anticorpos que ele tomou a vacina. USAs president har helt andra ambitioner för det land han leder. Men däremot vill delstaten Texas annat. Guvernören Greg Abbott twittrade att han skrivit på en order som förbjuder krav på vaccinering. Detta helt i strid med Biden som vill införa vaccinkrav för företag med över 100 anställda. Tillbaka till Sverige. I Uddevalla så fritogs ju igår kväll en 16-åring från Ljungbackens SIS-hem. Senare under natten så greps 16-åringen tillsammans med en av de personer som var med under fritagningen. Och det här är den senaste i en lång rad av rymningar från just Ljungbacken. I år har det skett 33 gånger och förra året 58. Här kommer vi att bygga ett stängsel som kommer bli ett inre perimeterskydd som det heter. Som alltså blir ett staket som kommer att klara att man inte kan klättra över eller ta sig under. Och det blir 4 meter. Vi är i Södertälje på det slutna ungdomshemmet Tysslinge. Här finns plats för 14 dömda ungdomar. Flera har begått grova brott. I vintras uppgraderades hemmet till högsta säkerhetsnivån och blir nu ett av 7 hem med den klassificeringen. Vi blev inbjudna att följa med när socialministern inspekterade säkerhetsarbetet. Situationen i samhället har ju ändå utvecklats och förändrats på sådant sätt att också statens institutionsstyrelse behöver liksom, på det sättet att man hänger med i den meningen att vi har ett våld som kryper ner i åldrarna. Men frågan är om högre stängsel och fler kameror räcker. Vi har granskat de 54 rymningar som skett från slutna SIS-hem sedan 2018 fram till september i år. Av dessa har 16 skett under hot eller våld och minst 7 av dem tycks ha varit planerade tillsammans med utomstående. Till exempel har rymlingar blivit hämtade i bilar. I ett fall beskrivs hur rymningen misstänks ha planerats via surfplattor. Hur kommer det sig att man som kanske en morddömd intagen får ha tillgång till internet och surfplatta?
Nej, men jag förstår frågeställningen, och det här är också en utmaning för myndigheten där vi så att säga ska tillhandahålla elektronisk kommunikation, vilket är då till exempel surfplattor. Men vi har också möjlighet inom nuvarande lagstiftning att begränsa när vi ser att det finns risk för till exempel fritagning eller annan, man kanske vill smuggla in droger eller göra andra saker. Ytterligare ett problem är att många rymningar sker under bevakade aktiviteter utan att det görs en ordentlig riskbedömning. Förra sommaren rymde exempelvis en morddömd tonåring från ett köpcentrum i Kungsbacka där två män fick med sig honom genom att hota personalen med vapen. Vi har inte haft den typen av säkerhetsbedömningar som då hjälper till att kunna bedöma om vi ska åka ut med en ungdom eller inte. Hur kommer det sig att ni inte haft det innan? Ja, det här är ju då som jag brukar säga en resa den här myndigheten behöver göra och som vi har påbörjat. Och det är därför som jag etablerat en säkerhetsavdelning i myndigheten. Vi har rekryterat lokala säkerhetssamordnare som nu finns på plats i hela myndigheten. Och det är ett väldigt angeläget arbete som vi gör. Tidigare i sändningen så hörde vi om att Mark- och miljödomstolen satt stopp för gruvbolaget LKABs planer i Kiruna. Men i och med klimatomställningen så tror man inom branschen att det kommer att öppnas fler gruvor i Sverige. Och delar av gruvindustrin vänder sig nu till elever i mellan- och högstadieskolor för att öka intresset för den här verksamheten. På Teknikens hus i Luleå kliver William Bernardsson in i VR-gruvan. Sen kommer det pengar som jag ska försöka ta så många som möjligt av. Med just den här typen av virtuell 3D-verklighet ska gruvföretagen med hjälp av statliga miljoner påverka ungdomar för att bli för gruvor i Sverige. Varför ska du ta pengar? För att det vet jag inte direkt helt. Vi tror att ungdomar är jätteviktiga, dels som framtida konsumenter men också som framtida beslutsfattare. Alltså de är dessutom betydligt mer lyhörda ofta än vad vi vuxna. Vi låser oss ofta fast i olika åsikter, men barnen fortfarande har en mer öppen attityd och kan lära sig lyssna och vill förstå saker och ting. So this is graphite from Niska deposit, and it is 25-30% graphite inside the rock. I Vittangi i nordligaste Sverige vill man öppna en grafitgruva. Grafit behövs till batterier. Vi vet ju om omställningen nu som pågår där allt fler och fler bilar ska drivas med batteri. Och ska det kunna funka så behöver man grafit. Och det här är en världsunik fyndighet för grafit. En del ortsbor är oroliga. Jag tänker erfarenheter från andra gruvbrytningar har ju visat att konsekvenserna har varit mer och fler än vad man har tänkt och trott från början. Eller kommit ut med i alla fall. Det är klimatomställningen som kräver stora mängder metaller om vi ska fortsätta vårt liv som idag. En laddbar bil innehåller mycket mer kritiska metaller och mineraler än en bensinbil. Samma sak med förnybara energikällor. Gruvföretagens branschorganisation Svemin har nyligen låtit sammanställa prognoser om det framtida metallbehovet. I deras rapport uppskattas behovet öka med 6 gånger fram till år 2050. Svemin vill att fler hänsyn än natur bör tas i tillståndsprocessen för en gruva. Och här måste man ju väga in en kanske större global klimatnytta, det ekonomiska värdet av gruvnäringen. Samtidigt i VR-gruvan i Luleå ska den framtida beslutsfattaren Grete Kalén just spränga ett nytt hål. Det känns som att man är där på riktigt. Är det här ett jobb som du skulle kunna tänka dig att jobba med i framtiden? Nej. Jag vill inte vara nere i gruvor. Så ska det handla om den ansträngda relationen mellan EU och Storbritannien efter Brexit. Imorgon så lägger EU-kommissionen fram ett förslag hur det så kallade Nordirland-protokollet kan förbättras. Men idag så hotade den brittiske Brexit-ministern återigen att riva upp delar av avtalet om inte EU går med på flera ändringar, bland annat när det gäller EU-domstolens roll. The protocol is not working.
it's completely lost consent in one community in Northern Ireland. It's not doing the thing it was set up to do, protect the Belfast Good Friday Agreement. In fact, doing the opposite. It has to change. Centralbanker runt om i världen håller på att utveckla en form av nya digitala valutor. I dagarna väntas den amerikanska centralbanken komma med besked om hur den ser på att skapa en e-dollar. Crypto changes everything. Crypto networks are going to be used for everything. It's going to be the foundation of a new internet. På SALT-konferensen i New York möts finansfolk för att prata teknik. Nästan allt i år handlar på något sätt om kryptovalutor. Yeah, it is internet money. It's money that's native to the internet. Christine Smith representerar en branschorganisation för bolag som använder sig av den så kallade blockkedjetekniken, som är grunden i en ny form av självständigt finansiellt system utan mellanhänder med valutor som inte styrs av någon centralbank. The decentralization is what makes it so powerful. You don't need a government, you don't need a company, you don't need an organization to do that work. I början, något för teknikfrälsta och etablissemangskritiker. Sen hoppade småsparare på när bitcoinkursen rusade uppåt. Men nu börjar även det gamla, stora kapitalet att visa intresse. Getting institutions involved in the cryptocurrency space is going to be an important step. We're starting to see some of that because there has been a little bit of progress on the regulatory front. I Washington börjar politiker och myndigheter nu komma med krav på reglering av den nya kryptobaserade finansindustrin. Och världens mäktigaste centralbank, amerikanska Federal Reserve, funderar just nu på om man ska haka på utvecklingen och utreder riskerna och möjligheterna med att introducera en digital dollar. Technology now enables the development and issuance of central bank digital currencies, or CBDCs. Ett 80-tal centralbanker utreder frågan om digital valuta, bland annat Sverige som ligger i framkant. Kina har kommit längst. But China's goals for that digital currency are really to track what all of its citizens are doing. And that, I think, is a very scary thing. Till skillnad från kontanter så kan nämligen en e-yuan eller e-krona i teorin spåras till 100%. Hur mycket anonymitet man i praktiken vill ha kvar är en sån policyfråga som kommer behöva diskuteras om centralbankspengar ska bli digitala. The design of a CBDC would raise important monetary policy, financial stability, consumer protection, legal and privacy considerations. En nackdel med många kryptovalutor jämfört med centralbankspengar är att de svänger så mycket i pris. Men det finns en variant, stablecoins, som till exempel följer dollarns värde och med fler tekniska möjligheter än digitala centralbankspengar. And you can put all this into a smart contract and get these automatic payments. You can do very small payments, very large payments. You can do very quick payments. And that technology is available today. So the programmability plus the fact that you can get stablecoins today, I think are really going to make that be the winner when it comes with the race with the central banks. Nu vädret. Hur blir det, Nitsa? Ja, det kommer att bli tämligen lugnt här det första dygnet. Häng med till kartan så ska vi titta här på morgonkartan först, för att vi har en svag högtrycksrygg som växer in här och ger klart väder nu under natten och morgonen på många håll i alla fall, och räkna med att det är risk för frost i en stor del av landet, även ner här i söder, i synnerhet då på sydsvenska höglandet. Lite regnskurar kan finnas här i ostligaste Svealand vid kusten, på Gotland, på Åland till exempel, och sen snöbyar från Jämtlandsfjällen och vidare norrut över Lapplandsfjällen. Fram på dagen sen, inga jättestora skillnader. Lite mer moln generellt sett då kanske, som dyker upp speciellt över södra Norrland. Kanske något som dröjer kvar här i ostligaste Svealand och på Gotland. Men i övrigt så är det alltså en tämligen solig dag. Vi kommer att få ökad molnighet sen efterhand här. Först med då täta höga slöjmoln som drar in västerifrån. Och sen har vi fortsatt byar av snö eller blöt snö i delar av fjällkedjan. Jag tycker att vi tar ett kliv här ut och tittar på Europakartan. Vi ser den här svaga högtrycksryggen över oss. Rätt kylig luft som drar ner nu en bra bit söderut över Europa. Och i gränsen där till den varmare luften så bildas regn- och åskskurar. Men ett högtryck då över brittiska öarna ger stabilt väder över Västeuropa och varmt på Iberiska halvön. Och där ser ni i synnerhet Portugal med rätt höga temperaturer.
Till kvällen sen så kommer det här frontsystemet att närma sig västerifrån. Högtrycksryggen ger vika och sen fram till torsdagen så drar det in snö i framkant här uppe över Jämtland, Lappland och följs sedan av regn och milda vindar då i söder men fortsatt snö i norra Norrland. Fredrik. Tack för det, Nitsan. Rapport är tillbaka 22.25. Nu så lämnar vi över till de lokala nyheterna. Önskar trevlig kväll.